Såsen är för vek, men den går lätt att krydda. Hur mycket? Några strofer gör den genial. Kakorna glaseras med små kärleksord. Hur då? Versen haltar, den slutar för banalt. Flyg min musa, lilla diktar musar, du min tårta strottning, kom till mig. Här är för många fångar och skor. För dina drömmerier, dina emballage är inget bra. Vi behöver papper utan skriverier. Ja, vad tror du folk och kunderna vill ha? Alla dessa dikter är till dig, min kära. Hur länge? Låt den bara steka en minut. Har ni det poemet, gör ni mig en nära. Hur då? Fast jag saknar blott två strofer till ett slut. Åh, min musa, lilla diktarmusa, du min tårtas drottning, kom till mig. Här är för många kockar och skor. Bakar kakor och knådar min ägg för att finna ett rim som besatt och natt. Se, han knådar sin kringliga hjärna och hatt. Han har fått spott. I min själ finns det något som jag söker på fatt. Venus från Milo, min delikatessa, min tårtas gudinna, min söta prinsessa, godnatt. Venus från Milo, min prick över iet, min konstverk med stil, och nu saknas ett rim på godnatt. Trubbadurer, vem kan packa in i poesi?